Polisserier är lite av standardutbudet på tv. Och ikväll så hyllar vi poliserna här i tv-krönikan. Och vi gör det med en riktig polis i studion. Martin Melin har praoat hos New York-polisen. Och nu leder han nya polisskolan. Nu jagas de svenskar som jagar andra. Hasse Aro leder nya stalkers. Och vi tittar närmare på kriminella gäng i Outlaw Empire med en av The Shields skapare. Hallå där hemma, välkomna till TV-krönikan där det ikväll är någon form av blått sken över hela programmet. Vi ska nämligen hylla alla de polisserier som rullar på TV. Vad vore TV egentligen utan poliser? TV-utbudet skulle vara betydligt fattigare. Och vi har en äkta polis med oss, Martin Melin, som fortfarande är polis. Ja, gemensam. Fortfarande åker bil ute på gatorna. Ja, gemensam. Fortfarande blåljus, sirener. Ja. Du har också praoat hos New York-polisen. Vi kommer till mer om det om en liten stund. Anna-Karin Linder är också här, tv-kritiker på weirdscience.se. Mm. Härligt att ha dig här igen. Och David Lillemägi, blåljus även efter dig när du ska till jobbet på Expressen. Alltid. Nej, jag vet inte. Har du några bekännelser att komma med här i programmet? Nej, jag är hyfsat laglydig faktiskt. Ja. Martin Melin, Sveriges första reality-vinnare får jag väl säga. Det var Robinson där slutet på 90-talet. Mm. Och när jag började läsa på igenom Robinson så märker man ju att det här var ett program som skapade väldigt mycket känslor. Det var ett mediadrev utan dess like. Det var tv-chefer som fick offras och kastas ut. Tack vare Robinson. Jajamensan. Och det förändrade ditt liv kanske? På ett eller annat sätt. Ja, absolut. Ja, men det gjorde det. Helt och hållet. Just det här att man kastades in i någon slags offentlighet. Mm. Så det vände ju helt och hållet upp och ner på min tillvaro. Mm. Och du har ju funnits kvar där ända sedan Robinson. Vi såg det senast här för ett par veckor sedan i senaste omgången av Robinson. Och nu är du också i en egen serie, får man väl säga. Polisskolan på Kanal 5. Du var stor, Bengtsson. Ja. Vad väger han? Han väger 190 kilo. Nej, det är inte så mycket kanske. Man hade... Jag tror att han toppar 200. En sån skulle man inte vilja ha sittande på. Norling och Westin, nu är det er tur. Jag vill se lite fart nu. Tar du det? Åh, jävlar. Varsågoda! Du ska ha koll på grejen. Ja, vi kommer på ett till gång! Det såg det han var här. Såg de här? Har du den sidan så har jag här. Ja, jag ser dem här uppe. Stanna! Skjut dig! Skjut honom! Ja, okej. Okay. Kommer du till mig? Fan! Jag ska komma. Övningen avbryts! Återsamling till polisbilen! Jag har fastnat. Polisskolan på Kanal 5, vi kommer till mer om det om en liten stund. Men först, Martin Melin, du har praoat hos New York-polisen. Det låter ju som en dröm, eller mardröm kanske för några. Ja, nej, men det är roligt. Det började redan 95. Och sen dess har jag varit där, jag vet inte, så att jag har gjort 30 pass kanske bak i polisbilen. Ja, hängt väldigt mycket med dem och lärt känna dem och festat med dem och allt sånt här. Och det är så roligt. Utanför arbetstid då förutsätter jag. Ja, jag kan säga 95 så dracks det faktiskt till och med öl på arbetstid hos New York-polisen. Men det är en annan historia. Det har ändrats väldigt mycket under de här 20-25 åren. Men du får ändå sitta bak i polisbilen när de är på utryckning. Jag sitter bak i polisbilen och när det är riktigt skarpt och allvarligt då ser de åt mig att stanna kvar i polisbilen. Men annars, jag har ju skyddsväst, jag brukar få en batong och jag har på handfängsel. Och sen så du kan liksom rycka in någon? Ja, då, jag har varit med och brottats med inbrottstjuvar och allting med dem så att det är inga problem. Och det är som en enda stor brödraskap, alltså polisen runt om i världen och det är väldigt likt. Men du får också springa och köpa donuts eller stanna vid Dunkin' Donuts? Det äts inte så mycket, donuts. Det görs inte det, tyvärr. Pizza mycket. Är det det? Ja, är mycket det pizza slice. Ja. Standardmat. Men berätta då, vad har du varit med om för äventyr? Vilka delar av New York har du varit i? Jag har varit mest uppe i Bronx. I det beryktade Bronx. Precis, 46 Precinct. Det är lite roligt. När man åker med snutan uppe i Bronx där, så ibland är det turister som stannar och frågar. Liksom, hey, where is the Bronx Zoo?
Då brukar poliserna bara titta så här, så säger de bara, you're in it. Alltså, att hela jävla Bronx är soso. Nej, men de har det jag varit med om, och jag höll på att bli överkörd av en lastbil. Jag jagade efter en kille som hade slagit till en av poliserna som jag åkte med i. Och jag sprang efter, så jag hamnade först. Och den här killen, det var en riktig foot pursuit. Alltså, vi sprang över hela gator och torg. Och han slänger sig under en lastbil. Och jag slänger mig också efter lastbil. Lastbilen var i rörelse. Mm. Så jag ser ju bara de här däcken som kommer emot mig. Helt sinnessjukt att göra. Det roliga var att jag hade jeans, jag hade en svart collegetröja på mig och var vit. Signalementet som gick ut över radion på den här gärningsmannen som vi alla jagade var jeans, vit man. Så att jag kan säga, när det helt plötsligt dök upp 40-50 poliser så var det hälften som var ute efter att ta mig. För de trodde jag var den vi jagade. Medan jag liksom fick ju förklara så att det kunde ha gått illa också. Då. Men jag kan tänka mig att man också i USA kanske känner ytterligare en spänning på jobbet. Även om du säkert har spänning i din jobbvardag här hemma i Sverige också. Men där måste det vara ännu mer. Därför att folk i många fall verkligen är beväpnade. Och det finns vapen på ett annat sätt. Och folk kan gå ett steg längre. Ja, de har ett säkerhetstänk som är lite högre än vad vi har här i Sverige. Just med tanke på att vapen, de förutsätter ju att alla är beväpnade. Alltså det förutsätter de och agerar därefter. Men jag tycker ibland att de lägger det lite väl högt. Alltså är det en tvåbarnspappa som går på gatan och man ska ta honom så behöver man kanske inte liksom tvinga ner både han och barnen liggande på mage ut med handflatorna. Utan man kan ta det lite lugnt tycker jag ibland. Så att jag tycker de ligger lite för högt ibland faktiskt. Och det är lite grann som att de lever upp till en myt. Att så här ska det vara. Och så agerar man. I COPS ser man ju alltid hur de nästan alltid drar vapen. Liksom. Det är roligt med COPS. Jag pratade med en polis som har varit med i COPS. Och han sa det att den här tv-teamet följer med i 3 veckor. Och det får de ut 4 avsnitt av. Mm. Så att allt det här som händer är ju klippt så du stänker om det. De åker ju med ibland 4-5 timmar, 6 timmar, ett helt pass. Och det händer absolut ingenting. Det är stendött. Men det är ju tv. Så det är tv. Så att COPS är lite halvfejkat. Även om det är reality-tv också. Ja, men en verklighet som är på något sätt koncentrerad. Ja. Och lite twistad kanske. Ja. Men Martin, när du ser poliserier på tv, vad stör du dig mest på? För det måste ju vara massa detaljer som inte känns riktigt realistiska. CSI till exempel. Alltså, det är ju helt orealistiskt att de här teknikerna, de är alltså utbildade kriminaltekniker, alltså brottsplatstekniker. Att de också samtidigt är med och sparkar in dörrar och griper farliga rånare, det är ju helt sanslöst. Och det roliga är när man ser de här CSI-killarna som... Men vi älskar det. We love it. Men när man ser CSI-killarna går det in tillsammans med de här SWAT-teams, specialpoliserna med sina hjälmar och sina stora tunga västar och automatvapen. Och så ser man CSI-killen som går före dem. Tycker man det kanske bättre om någon går efter. Låt de här killarna som är beväpnade och utbildade kanske kan sparka in dörren först. Ja, men det är det här att mordutredare är med från att hitta liket till att gripa mördaren. Så är det ju inte, utan det är ju lite mer uppdelat. Mm. Anna-Karin, vilka poliserier ser du på tv? Bones, som jag kommer att prata om senare, tittar jag väldigt mycket på. Och sen min absoluta favorit alltid är Shield, The Shield. Fast den har ju slutat gå nu och sådär. Men för mig är poliserier ganska mycket ett guilty pleasure. Det kanske inte är något jag gräver ner mig i, utan någonting som man kanske bara liksom råkar få på. Sådär. Det är inte min största passion. Men det finns något ändå, det finns ju något göttigt i och med att man vet att det liksom finns i alla fall lite realistiska, kanske då. Att det faktiskt... Jag menar att det har med verkligheten att göra på något sätt. Och sen undrar man ju alltid, så här, vad är verkligt, vad är inte? Så. Jag undrar ju om ni skriker freeze, till exempel. Har du gjort det? De skriker inte freeze i New York. Nej. Stand still, ropar de. Ja, det är också beroende på var i landet man finns. Och vad man vill att de ska göra. Freeze har jag aldrig hört faktiskt. Och i Sverige skriker vi inte freeze. Nej. Men upp med händerna, det är standard. Ja, man vill ju inte att de ska... Händerna, ja. Keep your hands where you can see them, är klassiker. Mm. Keep your hands clear, också klassiker. Ja. Mer så. Nu gör du ju polisskolan och här är det ju svenska kändisar. Men det är någon form av blandning av riktig polisskola fast ändå med en twist. Berätta, du kan det här bäst. Ja, det är roligt. Alltså, det är ett humorprogram till att börja med. Det ska vara skoj, det är roligt, underhållande. Så att, som alltid tv. Som alltid kodordet tv. Kodordet är underhållning. Det ska vara skoj, man ska skratta och gå därifrån med ett leende. Alltså, det är ingen dokumentär. Det handlar ju inte om att vi ska utbilda de här killarna och tjejerna till riktiga poliser. Det är inte det handlar om. Jag läste på Twitter efter första programmet var det någon eller några som trodde att det skulle vara mer dokumentärt. Och så är det inte. Utan det här är ett skojprogram, påhittad polisskola, där vi dock låter de här killar och tjejerna
faktiskt utföra riktiga polisiära övningar. Mm. Och vi lär dem saker och vi lär dem hur de ska göra. Vi kollar på dem som om det vore riktigt. Men allting är ju ett spel. Martin, vi kan väl titta på ytterligare ett klipp ifrån polisskolan på Kanal 5. Kom igen nu! Öka nu! Ni har en uppgift att lösa. Kör! Va? Där? De är nu för helvete. Uppfattar. Jag tror att det kommer gå bra för de flesta. Det beror lite på hur allmänheten agerar. För att om allmänheten är lite konstig och inte vill kanske göra precis som man säger, då tror jag att olika deltagare kan stressa upp sig. Sådär ja. Sådär ja, Willensson. Willensson är på lite dåligt humör. Ja, han har inte fått morgonkaffe. Där har vi inte vaknat på rätt sida. Om du sätter dig och tar det lugnt. Ta kommandot där. Sådär ja. Bra, sätt dig i bilen. Ja, backa på där nu. Det går bra. Backa du. Sa jag åt dig. Jag var trött på honom som kör den här bilen. Ja, men jag har... Backa för fan igen. Det var väldigt stimmigt för det var många inblandade. Så... Och du blev lite arg där. Ja, skitförbannad. Martja. Lars-Åke Babsan Wilhelmsson lever sig verkligen in i sin yrkesroll. Tycker han skulle passa som polis? Han inte skulle... lika mycket glitter och inte så mycket lila hår. Han skulle ju passa på så sätt att han är väldigt social. Alltså han har en social kompetens som är väldigt hög. Men han måste ha lite... man får inte ha sån kort stubin om man ska vara polis. Mm. Man måste kunna... Ta lugnet. Mm. I kvällens program av TV-krönikan så hyllar vi poliserna och polisserierna på TV. Och här har jag faktiskt en liten favorit som jag har bett om att få ta upp i det här programmet många gånger om. Och nu ska vi tillbaka till 60-talet. Columbo. Avsnitten är väl kanske 70-100 minuter långa någonstans där. Plus reklam. Det är inte särskilt mycket specialeffekter utan istället handlar det om väldigt bra skådespeleri. Några av den tidens absolut främsta skådespelare mötte varandra och det är många långa dialoger. Så här kan det se ut i Columbo som man kan se på TV4 Guld. Well, let me tell you what happened, sir. I was going out to lunch and the captain come up and he asked me, do I want to go speak to these college students? I said, yeah, sure. He handed me a piece of paper called Professor Rusk. That's the first time I ever heard a name. But that was before he was murdered. Yes, sir. After he was murdered and you were trying to find out who did it, did you have any curiosity about the man's life? You mean like going out and reading his books, sir? I mean like finding out that there were a whole lot of people out there who wanted to see him dead. Well, he was having an affair. I don't know if you noticed, sir, with the coach's wife. She's a married woman. It's a very emotional... And this is how you've been spending your time? Yes, sir. And talking with the kids. And talking to the kids. It's perfectly clear that you haven't the faintest idea of which end is up here. That's not an insult, it's a statement of fact. I can't do your homework for you, but I can point you in the right direction. Peter Falk som Columbo. Han gick ju tyvärr bort för en tid sedan, men han skådespelade allra in i det sista. Och de här avsnitten spelades in över flera årtionden, så man började någonstans på 60-talet, fortsatte på 70-talet, 80-talet. Och jag tror till och med det blev avsnitt på 90-talet då man gjorde tv-specialare. Du gillar också det här, jag Martin? Jag älskar Columbo, jag älskar alla 70-talsdeckare, men Columbo är fantastiskt. Alltså intrigerna, storyna i de här i Columbo är ju fantastiska. Mm. Och jag ser här på Anna-Karin att du inte är kanske lika förtjust och du har kanske inte riktigt följt den här serien. Men det som är hela grundgrejen är att du vet redan från början vem som mördar. Som är mördaren. Och sen så får man då se det här skådespelet mellan Columbo och mördaren. Men han är en bra polis. Jag tänker att det finns två kategorier av poliser. Han är en god guy, absolut. Det handlar om de skitiga poliserna och de goda poliserna. Och det här är en god polis. Fast den är nog ganska skitig också, men det är en del av hans fasad för att nästla sig in. Får man veta någonting om hans privatliv eller är det bara... Han refererar till sin fru och sin familj, men de får man aldrig se. Det kanske är en del av hans taktik också att göra de där referenserna. David, gillar du det här? Nej. Inte? Nej. Alltså, jag har ju inte växt upp med det. Det har inte du heller. Men, och dels så har jag väldigt svårt för att det är ju lite dassigare kvalitet. Inte på skådespelande eller sådär, men i övrigt. Det är väldigt svårt för mig att börja kolla på en sån gammal serie. Jag tycker det är billigt. Och sen jämföra det med liksom ett krispig bild i någon annan serie. Liksom.
Ja, men krispig bild, hur bra bild ska du ha? Är det det som det räknas? Där var väl, det var ju lite grumligt och det var lite... Ja. Men du får se det som att gå på Dramaten, en teaterföreställning. Ja, men det gör jag lite inte så är det, skådespeleriet, om man nu kan jämföra dem med varandra. Vi ska titta på ytterligare ett program som heter Stalkers. Det här är TV3 som nu har lanserat en spin-off på Efterlyst. Och det är Hasse Aro som jagar de människor som jagar andra. Du har 59 nya meddelanden. Jag glömmer att sätta efter dig. Jag vill ju bara vara med dig. Du ska vara död, din jävla skitad! Varje år lever 150 000 svenskar i rädsla. Jag är jätterädd att han ska komma, men alltså jag är själv. Vi tar vid där samhället misslyckats. Med hjälp av experter och säkerhetspersoner ska vi hjälpa de utsatta. Jag önskar ingenting annat än att jag får vara i fred. Och nu konfronterar vi dem som stalkar. Jag heter Hasse Aro, jag kommer från TV3. Ja, ni får hoppas att det tar slut nu. Stalkers, en ny serie. Premiär onsdag 7 november på TV3. Konfrontationer brukar vara ett säkert kort om man vill locka tittarsiffror på TV. Kommer du kolla på det här? Ja, jag kommer definitivt se åtminstone den första. Alltså, det här är ett brott som är rätt nytt. Här nämns ju siffran 150 000. Mm. Det tycker jag låter som väldigt mycket. Men jag kan tänka mig att det är så många som upplever att de faktiskt blir förföljda. Och det är också ett brott som rent polisiärt är väldigt svårt att jobba med. Därför det är inte alltid som att själva förföljandet är ett brott. Numera är ju det ett brott, men för 3-4 år sedan. Om någon bara ringer 59 gånger till dig och säger att jag vill träffa dig så är inte det ett brott. Eller har varit ett brott. Så det är väldigt svårjobbat som polis, de här ärendena. Det är så lätt att förfölja någon kan man ju göra på så många olika sätt idag också. Liksom. Jag menar, om jag twittrar till dig hela tiden så ja, då förföljer jag ju dig på ett sätt. Liksom. Vad går gränsen där då? Jag har ingen koll på den här nya lagen med stalking, men det finns ett ofredande också det här. Men precis som David säger, det är ju alla sms och all Facebook och allt vad det finns. De sociala medierna har gett en helt ny dimension till det här plötsligt. Man kan ju bli kontaktad på så mycket olika sätt. Men jag vet inte nya lagen tyvärr. Jag hoppas att vi får se det och lära känna det i programmet. Men vad tycker du om att man har ett tv-program som på något sätt tar över och löser egna brott? Får man göra så? Men det där är ju det här klassiska. Att polisen, vi är ju så bundna vid regler och lagar som vi kan inte agera, även fast vi vill agera. Men till exempel en journalist kan ju agera utanför lagarna och reglerna. De styrs men då blir det journalistik och inte brottslösning. Ja, och då blir det journalister som löser brott eller gör polisiära uppgifter. Men hur går man vidare med det sen? Jag har inte sett programmet, men är det så att det blir en polisanmälan sen? Eller? Det skulle jag hur löser man det? Förmodligen ligger en polisanmälan i botten hos de flesta fallen här. Det är bara att polisen har så mycket att göra som kan inte hinna med allting. Och då går journalisten Aro in här och tar över. Och det är där det blir TV, konfrontationen. Konfrontationen är ju det som ska lösa det här på något sätt. Jag tycker det verkar superspännande. Det är en briljant idé. Ja, jag ser fram emot det också. Spännande men jobbigt. Jag blir alltid så illa till mods när folk ska konfronteras. Det är det värsta jag vet. Men jag kommer nog titta också. Ja, det tror jag. Svårt att slita sig ifrån. Stalkers som alltså rullar på TV3. Nu är det dags för kvällens första zappning. Och där tänkte jag bolla över till David som ofta har en smak för just den här typen av program har jag tyckt mig utkristallisera. Jaha, men den här gången är det är inget drama, det är ingen thriller utan nu är det dokumentärt. Men det är Kurt Sutter, detta geni som jag avgudar, som har skapat Sons of Anarchy och bland annat The Shield. Han gjorde ju en massiv research inför Sons of Anarchy som handlar om ett motorcykelgäng. Och han hängde med diverse motorcykelgäng helt enkelt. Och här så berättar han historien om de kriminella organisationerna i USA. Outlaw Empire heter serien. Vi kollar på ett klipp ifrån Discovery. Blood and money. That's the life. It's blood and money. I want to get to know these guys as individuals. We're going to shoot each other on sight. All the difference is who shoots you first. We were known as the bloodiest group. You come f***ing with us, this is what you're gonna get. I wanted to be the first black president. He turned out to be a gang member. The groundbreaking new series, Outlaw Empires, only on Discovery. Den där spännande trailerrösten gör ju att det blir extra intressant. 6 avsnitt är gjorda än så länge. Och det handlar till exempel om irländska och italienska maffian i USA. Det handlar om bikers och det handlar om gatugänget Crips. Ja, men det här så är det ju såklart, här framställs ju en väldigt
ja, men det framställs som sjukt häftigt. De här killarna är tunga, häftiga killar, liksom, precis som en dramaserie. Men när man väl kollar på själva intervjun och klippen, de har fått en fantastisk tillgång till ledare och liksom underhuggare och i alla möjliga genrer i de här gängen, så handlar det väldigt mycket om någon som har försökt sluta med knark, för att det är mycket sånt som de själva tar liksom, och förlorat sin son i knarkberoende och knarkdeals som har gått fel. Att det är inte så glamoröst som det kanske framstår i en sån här trailer med den här rösten. Det här är ju någonting som verkligen amerikanska polisen måste vara väldigt nära, just den här olika former av organiserad brottslighet. Som sagt, jag har ju bara varit med polisen i New York, och där har man den här, den så kallade New York-maffian, som idag styr över renhållning och allt som har egentligen med constructions att göra. Den styr ju maffian i New York. Man kommer inte så mycket kontakt med den egentligen som polis på gatunivå. Egentligen inte. Det har ju också gjorts flera serier där man får se livet inne på olika fängelser. De har rullat väldigt frekvent. En av mina favoritserier. Ja. Alla kategorier. Där finns ju alla de här gängen med. Och även reality-serier tänkte jag säga. Där det på något sätt då ska vara någon slags verklighet. Fast man undrar ibland, hur är folk verkligen så frispråkiga när tv-kameran väl kommer in? Eller är allting bara stageat för kamerans skull? Hur mycket pengar får de? Ja, eller hur? När de väl kommer ut. Precis. Är det en härlig liten check som väntar där kanske? Och ses de som tjallar av sina egna? Ja. En bra fråga. Har ni tittat på några av... Jag tror de heter Bakom lås och bom, rullar på National Geographic till exempel. Nej, jag har sett några av dem där. Man stoppar ju förbi dem då. Ja, USAs tuffaste fängelser eller vad de heter. Ja, precis som säger, man ser de här stenhårda killarna som sitter där och blir intervjuade och talar om hur livet går till här. Ja, sen kan man få följa hur en knarkaffär funkar i fängelset. Exakt. Och då är kameran med där, team och producenter och ljud och ljus och alltihopa. Då kanske det är en påse mjöl de går runt här. Kanske är det. Ska vi kolla in vad mannen och kvinnan ute på gatan har att säga den här veckan? Veckans varning. Jag skulle vilja varna folk ett program som heter 16 Pregnant. Eftersom den är helt onödig, för den är en dålig förebild för alla 16-åringar och... Alltså den är helt enkelt, alltså man behöver inte kolla på det, för det är ingen lärdom eller något, för ja, det är ingen bra grej. Jag gillar inte den i alla fall. Dåliga förebilder, hon nämner 16 and Pregnant på MTV, en serie som har fått benhård kritik ifrån kyrkan i USA. Det går inte alls hem, och det är precis de här argumenten hon säger, att det här är inte... Men bra förebilder. Men är inte det lite motsägelsefullt det hon säger, för att de är inga bra förebilder, men det är ingen heller som ser dem som förebilder. Det är ju snarare avskräckande exempel. Var inte 16 och bli gravid, för att då kommer det bli så här kaotiskt i ditt liv. Men är det förebilder man vill se, Anna-Karin? Nej, man vill väl götta sig i att folk är idioter ganska ofta. Men titta på Jersey Shore. Man vill väl inte vara som dem, men det är ändå lite kittlande att se vad de hittar på där. Ja, men man gillar ju, ja, men Lyxfällan är väl ett såklart exempel också. Man gillar ju att titta på folk, för att om man då själv tycker att jag skulle aldrig ha köpt den där iPad Mini som kom ut, så kan man ändå titta. Just ja, precis, att, ja, men jag har ju stenkoll. Jag har ju inte 3 miljoner i skulder. Och här är inte själva prylen i sig, utan bara att det var så dåligt inköp. Men vad ska man ha den där konstiga formatet till? Ja, men precis. Ja. Ska vi kolla in ytterligare en zappning? Och här är det lite av en långkörare. 8 säsonger har jag förstått att Bones har gått, Anna-Karin. Ja, men det är en av mina absoluta favoritserier. Det är en polisserie kan man säga, eller FBI handlar den om. Och en kriminalteknisk antropolog. Mm-hmm. Så det är väldigt mycket blod och skelett i den här serien. Men det som jag tycker skiljer den från många andra utredningsserier, det är ju en procedural där det är ett mord varje gång. Det är att man får följa hur personernas känsloliv, ska de bli ihop eller inte, och deras privatliv följer med genom hela serien hela tiden, vilket gör att den håller uppe intresset. Det blir liksom inte bara trötta ett mord och så löser de det. Och 8 säsonger, det är också väldigt bra jobbat. Det bara skriker succé om det här. Bones som vi kan se på TV3. Fox Thursday. Booth and Bones are back and all new. Yowza. With cases so sweet. This is the world's largest chocolate bar. Chocolate bar with a creamy human center. So hot. I'm definitely getting the look here. The look? It's hard on men like you or past your prime. Wow. So cutting edge.
You're looking a little slashery. The thrill is on Fox Thursday. Yowza. I think that's not necessary, Bones. All new Bones returns Thursday at 8, 7 central on Fox. Det är lite roligt när man kollar upp vad det är för kategori på program, så kallas det här för crime comedy drama. Mm, det är väldigt roligt. Det är ett väldigt tajt och roligt manus. Också som skämtar ganska mycket om just skelett och kroppsvätskor. Det är väldigt mycket tekniken i labbet står och häller ner guck i en mixer och sen kör han på medan han säger något. Alltså det är superroligt manus och är ofta ganska spännande också. Men framförallt är det persondrama och sen brottslösning och humor. Och sen är huvudpersonerna Bones och Booth då väldigt roliga karaktärer som man känner med. Men crime comedy drama, kan inte finnas många andra serier i den? Nej, det känns lite nytt liksom. Men jag tror att det kanske om de skulle bli nominerade i årets crime comedy drama. Ja, men jag tror också att det är därför det har hållit i 8 säsonger ändå. Det är inte jättemånga serier som klarar sig. Men det blir inte så kliniskt som övriga, som CSI till exempel, som ju bara är crime och det är bara konstiga termer som bara matas. Ja, visst. Men här är det också att det verkar som att de som har skrivit serien också går igång på att göra så konstiga mord som möjligt. Det finns till exempel ett avsnitt där de hittar ett blått skelett. Och så handlar det ganska mycket om att de försöker ta reda på varför är skelettet blått? Vad är det som har gjort att det är? Och det är väldigt mycket så där mumbo jumbo. Det är nästan lite Star Trek-nivå ibland på när de sitter och så blippar med skärmar och gör tester och grejer. Men samtidigt är det roligt och tajt. Mm. Så det är en av mina favoritserier. I det här programmet så har vi ju hyllat poliserierna på tv. Jag tänkte därför avsluta med en liten runda. Vilka poliserier får man absolut inte missa? Tänk nu stort. Inte bara Columbo som jag gärna bjuder på. Vi börjar med Martin. Av till dig. Tack. Nej, men alltså, jag vill slå ett slag för de här Law & Order. Det finns ju olika Law & Order. Som är ett franchise som har blivit 3-4 olika varianter. Något sånt är det. Det görs en engelsk variant också. Just det. Law & Order London är det väl för brittisk publik. Precis. Väldigt bra. Jag gillar dem. För man får följa från brottet till dom faktiskt, alltså genom hela rättskedjan. Mm. Och det tycker jag är intressant. Så här 50 minuters program som man kan ligga och slumra till när man somnar. När köper svenska kanaler och gör Law & Order Stockholm? Jag vet inte. Skulle jag inte det vara att det kommer spännande att se? Men lite så här trött man går in med Beck-franchiset men gör en serie. Skulle inte det vara helt fantastiskt? Lite grådassigt Stockholm. En till. Jabba. Förutom Bones, vad blir det för får man poliserie? Säga X-Files? Är det en poliserie? Ja, det gör jag. Det är väl på ett den, om man, men det är lite dassigt, lite Columbo-varning ibland på kvaliteten. Columbo-varning, Columbo är kvalitet, mina vänner. Det är kvalitet. Men The Shield, 6 säsonger, fantastisk tv. Mm. Jättebra är det, men jobbigt. Mycket David våld har fått så mycket betänketid, så nu får du berätta. Men Shield är bra, men jag hann ju aldrig säga någonting om poliskolan. Jag tycker att de har hamnat helt rätt i, för att det är ju ändå lite... De spelar lite mellan de här sekvenserna där de faktiskt ska tävla på något sätt. Så att, kolla på poliskolan tycker jag. Det... På Kanal 5 kan man se dig, Martin Melin. Jajamän, måndagar. Härligt att ha dig här. Anna-Karin Linder också. Tackar. Jättehärligt. David Lille Maggi, vi ses snart igen. Vi hinner inte med så mycket mer den här veckan. Men om en vecka är vi tillbaka och på sant tv-språk så säger jag vi ses samma tid och i samma kanal. Ha det bra.